Cecilia Wikström är riksdagsledamot för Folkpartiet. Och så hälsar jag varmt välkommen Kerstin Lundgren från Södertälje och som representerar Centerpartiet. Jag har också en hälsning från Sten Lundström, vänsterpartisten som inte kunde komma idag. Han är från Skåne och hans flickvän fyller 30 år, så han kunde inte komma. Men alla andra vi har försökt, Yilmaz Kerimo, Sinikka Beiming, Carina Hägg med flera från Moderaterna, Katarina Elmsäter från KD, Per Landgren med flera, men de kunde inte komma. Men ändå hälsar vi både Kerstin och Cecilia välkomna, varmt välkomna upp till podium. Som rubriken som det står i själva programmet, hur demokratiskt kan Turkiet bli om landet gör inte upp med sitt förflutna? Först vill jag ge en liten kort introduktion vad som hände de senaste dagarna, senaste veckorna i Turkiet. 24 och 25 maj 1900 i år skulle anordnas en konferens om det armeniska folkmordet av Boğaziçi Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi tillsammans med Bilgi Üniversitesi i Istanbul. Och denna konferens hade stoppats efter hotelser av Cemil Çiçek, som är justitieminister i Turkiet, och kallade arrangörerna för förrädare och deras handling som en dolk på den turkiska nationens rygg. Professorerna, arrangörerna var tvungna att skjuta upp konferensen till 23, 24, 25 september, det vill säga igår, idag och imorgon. Men en förening som kallar sig för juristernas union, alltså det vill säga en förening som tillhör det civila samhället i Turkiet, går och gör anmälan till förvaltningsdomstolen i Istanbul. Och förvaltningsdomstolen i Istanbul förrigår kom med beslutet att förbjuda konferensen. Och skälet i det beslutet bland annat är lite skratträttande när det står så här. Anledningen till det här domstolet har varit att konferensarrangörerna hade inte anmält de personer som hade inbjudits till konferensen och deras akademiska bakgrund till en officiell instans i Turkiet. Och samma Cemil Çiçek, som är justitieminister i Turkiet, för 4 månader sedan, som stoppade den planerade konferensen, går igår till medierna med dubbel moral och hyckleri, säger att rättsväsendet i Turkiet är självständigt och vi politiker kan inte göra någonting åt det. Alltså frågan är både till Cecilia och Kerstin, hur pass Turkiet kan bli ett demokratiskt land om landet gör inte upp med sitt förflutna? Varsågod Kerstin, du. Ja, tack för det. Tack för inbjudan att få komma hit till er och samtala med er om de frågor som betyder så mycket för hela Europa och för oss här i Sverige. Jag vill bara beröra ordet demokrati så att ni ser min bild utav demokrati. Det handlar ju i allt väsentligt om att vi har en rättsstat som fungerar, att vi har fria allmänna val och att vi har en fri opinionsbildning som kan granska och ha en öppen debatt. Viktiga ingångar för att tala om demokrati eller demokratiskt land. Men för mig handlar den här frågan väldigt mycket om mänskliga rättigheter och att kunna göra upp med den konfliktfyllda historia som vi har runt omkring oss,
som ni pekar på är en väldigt väsentlig fråga i en del utav vår närmiljö i Europa. Och det är viktigt att komma till rätta eller att gå vidare och inte så att säga sopa de frågorna under mattan. Och här är det viktigt att vi i samtal med Turkiet, samtal inom EU, för diskussioner om hur att så att den här frågan kommer framåt. Vi ser ju ett erkännande som ett viktigt slutmål. Men på väg till det så behöver vi ju naturligtvis komma längre. Till exempel med den konferens som stoppades i våras som jag tyckte var upprörande. Och som jag också har en fråga som vilar och som jag ser fram emot ett samtal med Laila Freivalds runt omkring. För den typen av händelser är allvarliga, för de visar att man inte från Turkiets sida vill göra upp med sin historia och att också så att säga våga borra och våga öppna upp för att komma längre och komma framåt, och det tycker jag är allvarligt. Jag vill också börja med att tacka för att jag fick komma hit. Det känns härligt att vara bland vänner. Och jag vill tacka för, som sagt, för inbjudan. Idag är en lyckodag för mig. Jag är präst i Svenska kyrkan. Jag har döpt 2 barn och sen så får jag möta er. Så det kan nästan inte bli bättre. Jag ska avsluta kvällen på Dramaten med en Shakespeare-pjäs. Så det är verkligen min dag idag. Det här är däremot en ytterst komplicerad och svår fråga. Och egentligen så handlar det handlar om kristnas situation i hela den här regionen. Och det känns angeläget för mig att vi höjer blicken en aning och säger att detta kristna folk som assyrier, syrianer, kaldéer är ett ursprungsfolk i Mesopotamien. Det är viktigt att komma ihåg detta, och då gäller det människor i Turkiet, i Irak, i Syrien och på flera andra ställen. Att kristna i Turkiet Att kristna i Turkiet har det svårt, det vet vi. Den här sommaren, för bara knappt 2 månader sedan, blev jag uppringd av en familj från Jönköping som under en semestervistelse där blev beskjutna av turkiska nationalister. Har ni hört den historien? Ja. Det är en förfärlig sak, och jag var ute i medierna omedelbart och bad Laila Freivalds framföra kritik från Sveriges sida och lyfta frågan inom EU. Men mina vänner, jag är ledsen att säga att det Laila Freivalds har gjort hittills för assyrier, syrianer, kaldéer, för kristna människor i hela Mellanöstern, i Turkiet, det är lika med noll. Jag har beställt fram protokoll som jag har läst. Och jag kan konstatera en gång till för er att det hon har gjort är att hon har firat de tigande sångernas fest. Hon har inte lyft frågan en enda gång. Hon har inte uttalat farhågor om vad som kommer hända i Turkiet, som ett exempel. Irak är ett annat sånt exempel. Men ska vi nu koncentrera oss på Turkiet, så är det givetvis enkelt att säga att Erdogan är pressad. Han vill framåt, han vill införa reformer. Men det finns en nationalistisk, turkisk, tillbakasträvande grupp som vill allt annat än mänskliga rättigheter, än religionsfrihet, än etnisk och kulturell frihet. Men jag tror att de progressiva krafterna alltid kommer att vinna. Det kan bli en svår fight som vi har att kämpa, men den måste vi ta inom EU. Men det är viktigt att tro, att våga lita på att de som vill gott, de som är beredda att personligen kämpa för de här frågorna, de kommer att vinna i slutändan. Och det ser vi också med den här, det som du öppnade med här, med den här konferensen som först avblåstes och nu så småningom ska den i alla fall få hållas. Vi kan läsa om det i Dagens Nyheter idag. Det är förfärligt vad som har hänt. Det är 1900-talets största folkmord. Att överlåta det på historiker som Erdogan och gänget nu har velat göra, det är inte riktigt, för det är en politisk fråga. Det är ett politiskt arv. Det är ett demokratiskt arv som vi har att förvalta. Och jag ser så här, sanningen. Det finns ett bibelord, nu tar jag det. Sanningen ska göra er fria.
Och det ordet, sanningen, ska göra oss fria. Det kommer också att gälla det armeniska folket. En dag kommer sanningen att framstå i all sin glans. Och det kanske är först då som man kan känna trygghet och tillit. Tack Cecilia. Men jag har bara en kort kommentar om det du sa angående Recep Tayyip Erdogan. Att han är progressiv, att han vill Turkiets bästa. Men det är Tayyip Erdogan och hans justitieminister Cemil Çiçek som har majoritet som kan ändra lagar och ting. Alltså det finns ju i den turkiska strafflagen paragraf 301. Är det fortfarande förbjudet att prata om folkmordet på armenier och assyrier? Varför hycklar Recep Tayyip Erdogan och hans justitieminister om frågan varför Tayyip Erdogan är inte ärligt med sig fel mot sina europeiska vänner? Och tyvärr måste jag säga att våra europeiska vänner tror på det Erdogan säger. Europakommissionens reaktion efter det här domslutet som kom igår var precis nästan som din argumentation. Att det finns ju konservativa nationalistiska krafter som vill inte Turkiet ska vara med i EU. Om det är så fallet, om det inte Erdogan och Çiçek är mot Turkiets inträde till EU, varför kan de inte ändra lagen? De har till och med majoritet för att kunna göra ändringar i grundlagen, inte bara i strafflagen och andra. Jag tror att de kommer att ändra den här lagen. Jag tror att de kommer att göra det, för EU måste sätta press på dem. Vi kommer inte att se det den här veckan och kanske inte nästa heller, men jag tror fortfarande att det kommer att bli så i slutändan. Sen är det ju så, och det vet både Cecilia och jag och ni också, att vi kan fatta beslut i parlament, i Sveriges riksdag, i Turkiet parlament, men frågan är så att säga om det också ändrar verkligheten. Och det är klart att man måste också titta på vart bär det hän och vart går ledarna så att säga i sina dagliga gärningar. Och jag hör och jag förstår att ni ser väldigt tydligt att det är dubbla budskap. Och det är klart att det är någonting som vi måste vara med och visa också så att säga, som en nagel i ögat. Och det är ju den möjlighet vi också har under en tid som nu öppnar sig när det resoneras om medlemskap i den europeiska unionen. Därför där har vi ett fokus och där har vi en möjlighet att hela tiden kunna uppmärksamma där de här frågorna inte kan gömmas undan. Och det, ni har en viktig uppgift också att hjälpa till i den vakthållningen och i den för att utveckla så att säga politiken i rätt riktning. Tack. Cecilia, vill du kommentera? Men alltså man får ju också framhålla att detta är ju inte den enda plumpen i protokollet för Turkiet, utan det är ju en vidare fråga. Det handlar om mänskliga rättigheter generellt och där finns deras meritlista på den svarta sidan är lång. Alltså där är Cypernkonflikten, där är hela kurdfrågan och där är frågan om armenierna och folkmordet givetvis de största delarna. Men meritförteckningen är ingen meritförteckning, utan det är snarare en syndakatalog där den ena efter den andra frågan måste lösas innan ett medlemskap blir aktuellt. Tack. Jag har bara två korta frågor till, sen lämnar jag ordet fritt till åhörarna. Den andra frågan är, Göran Persson i sin regeringsförklaring har sagt att förhandlingarna med Turkiet ska börja som planerats. Alltså det vill säga att fackförbundet hade i sin stadgar att de är för hemspråkundervisningen i Turkiet för alla minoriteter. Det är en fråga. Den andra är, alltså 6 september i år var det 50 års minne till det här kristallnatten i Istanbul från 1955. Och det var en fotoutställning som skulle för första gången visas och ställas upp i Istanbul. Och den fotoutställningen har vandaliserats. Och arrangörerna blev tvungna att packa sina bilder och gå därifrån innan de blev lynchade. Och det var
tyvärr många poliser på plats och tittade på var. Varför? Frågan är, när Tyskland erkänner folkmordet, både på armenier och assyrier, och ber officiellt om ursäkt för deras deltagande, deras roll i folkmordet som ägde rum 1915. Frankrike erkänner folkmordet och ställer krav på Turkiet. Varför Sverige kan inte ställa samma krav på Turkiet? Vad tänker våra politiker att göra i Sveriges riksdag nästa månad när det är motionstid? Och hur kommer ni behandla frågan i parlamentet? Jag kan börja med att svara för mitt parti. Vi har i våra motioner inskrivet att Sverige självfallet ska erkänna folkmordet. Vi har drivit det åtminstone 20 år. 15-20 år, så att jag inte överdriver. Vi tycker inte att det är ett hyckleri att inte låta sanningen komma fram. Och jag tror att det är generellt i hela borgerligheten. Det finns ingen som tycker någonting annat än att man ska bejaka historiska fakta. Så att för oss är inte det något problem. Givetvis är det en provokation utan lika 2 veckor före medlemsförhandlingarna inleds. Stoppa den här konferensen och tillåta vandalisering utav en konstnärlig utställning. Det är en provokation utan like. Men jag är inte förvånad. Jag vet att förra året, för drygt 1 år sedan, 1,5 kanske, så hände samma saker i Kamishli, i Syrien. Alltså där reagerades inte heller Laila Freivalds mot en annan utsatt minoritet och vad som hände i det landet. Nu händer samma sak i Turkiet och jag kan bara beklaga att vi har den främsta utrikespolitiska företrädaren för vårt land låter det här förbigå med tystnad. Det är sorgligt. Det är därför jag hade hoppats att ni hade någon av de människorna som du räknar upp här som är riksdagsledamöter för Socialdemokraterna hade haft modet att möta mig i den här debatten. Men tyvärr inte. En av dem har jag ibland stött på. Han är själv syrian. Och han har ingen lust att ställa upp och diskutera de här frågorna med mig. För att han törs inte, eller han är vinklippt, eller han är förbjuden, eller han har munkavle på. Men jag tycker det är en skam faktiskt. Jag tycker det är tråkigt att han ändå inte. Det är inte meningsfullt att Kerstin och jag sitter här och låtsas ha ett panelsamtal när vi tycker precis likadant. Men de killarna och tjejerna som tycker annorlunda törs inte komma hit. Och det tycker jag att ni ska säga i era tv-kanaler och era tidningar och allt möjligt annat. För det är pinsamt att de på det här sättet slösar bort våran tid också. Tack så mycket. Ja, efter det så finns det inte så mycket att säga. Så det är bara att hålla med. Konstaterat att under motionstiden jag kommer att lyfta i år, precis som tidigare, den frågan. Jag har den här interpellationen som ska fyllas på med den nya konferensen, vad som händer i det sammanhanget. Så ett debatt kommer. Och sen hoppas jag att vi kommer att ha en möjlighet om ett år, om inte annat, under den tid som nu ligger framför oss. Så kanske vi kan skapa nya krafter som kan delta i de fortsatta medlemskapsförhandlingarna. För min bild är i alla fall inte att det kommer att vara förhandlingar som slutar snabbt, utan det kommer nog att ta en stund, dessa förhandlingar som nu börjar den 3 oktober. Och vi har all anledning att granska, att uppmärksamma och att ta debatten. Det handlar om mänskliga rättigheter och vi får absolut inte vika, oavsett om det handlar om mänskliga rättigheter här hemma eller om det handlar om mänskliga rättigheter i Turkiet eller annorstädes. Så måste vi stå upp och försvara och hävda och vara en tydlig röst för mänskliga rättigheter i vår del av världen, precis som i andra delar av världen. Tack så mycket. Jag nöjer mig med mina frågor, så lämnar jag ordet fritt till våra åhörare. Då säger jag 3. Jag måste säga att vi ska sluta
kvart i hade vi tänkt, kvart i sex. Det vill säga att vi har 20 minuter på oss. Så vi har ju Simon, Oskar, Ibrahim. Är det någon? Aziz. Det är också trevligt om någon tjej någon gång tycker något eller frågar något. Simon, varsågod. Är det någon som kan ge mikrofon till Simon Poli? مش غنوا بقول شو هيدا ترجمات لتر قال مش غلط سويدي غلبة طبعا يا نوزبنا كذا بيترجم يعني اوكي انا بجربنا هم تكيبي يو كان انت سو بروسوينسكا من يوسكا فرشوكا كلارا من نير ويلكومن هيت ويتاكر اير اوك يو ويل انت كو سول سيفو هير i Sveriges parlamentet. Kan ni övertyga era kamrater, koalitionen? Det var det min fråga. Var det mig du frågade? Frågan är ställd till Cecilia Wikström. Okej, okay. Alltså jag kan inte ta ansvar för oppositionen. Jag har full den stund vi sitter vid makten. Men jag, vad jag kan ta ansvar för nu, det är och så vet jag att det är inte svårt att övertyga kollegorna i det borgerliga blocket om att det åt sanningen alltid ska komma fram. Vi har haft totalitära rörelser tidigare. Vi har lyft problemen med nazismen och med kommunismen och de förfärliga folkmord som de har ställt till med i kommunismens och i nazismens namn. Men vi är självfallet beredda att göra vad vi kan för att också åskådliggöra detta tragiska faktum som har drabbat ett helt folk. Det finns inga frågetecken runt omkring. Det är fullständigt solklart för oss. Men nu det finns möjligheten, Cecilia. Just idag finns den här möjligheten, ni oppositionen, eller koalitionen menar jag, om ni kommer till makten, om ni inte trycker Turkiet på den här punkten, hur kommer bli demokratisering i Turkiet? Så jag är övertygad om att om det blir en ny regering, vilket både Cecilia och jag arbetar och kommer att arbeta intensivt för även under det kommande året. Men om vi får en ny regering så kommer mänskliga rättigheter att stå oerhört högt på dagordningen. Öppenhet också oerhört högt på dagordningen. Och det är naturligtvis ett förhållningssätt som också måste prägla utrikespolitiken och arbetet med nya medlemmar. Vi måste ju också följa upp, självklart. Är det så att det som man gjorde när man gjorde bedömningen att man hade levt upp till Köpenhamnskriterierna, är det verkligen så? Det måste fortsatt granskas. Man måste följa mänskliga rättighetsfrågorna oerhört tydligt, och det är övertygad om att det kommer att vara många som är beredda att vara med i det arbetet för att granska kritiskt och se om det är bara rubriker eller om det finns ett innehåll under som svarar mot dem. Tack Kerstin. Jag hade Oskar först. Okay. Du har mikrofonen precis bakom dig. Jag har sagt 100 gånger och skrivit 100 gånger. Jag tycker att Turkiet har tagit ett riktigt strypgrepp på alla europeer. Så fort europeerna kritiserar Turkiet för bristen av mänskliga rättigheter, för att inte respektera minoriteterna, för att inte helt enkelt ha demokratiska principer, så har Turkiet alltid svarat. Nej, det här är bara påhitt. Ni vill vara ett kristet klubb. Ni vill inte släppa in för att vi är muslimer. Och så fort turkarna säger det här så viker ni. Ni lägger det på golvet. För att ni törs inte säga att det där är skitsnack. Vi kritiserar er för att ni inte respekterar mänskliga rättigheter. Jag tycker att de har tagit ett riktigt strypgrepp för det här ordet. När ska ni börja säga till turkarna, till Turkiet, att hörrni, nu har vi 25 miljoner muslimer här. Vi har inte den här islamofobin. Så att om vi kritiserar så kritiserar vi er för bristen på grund av demokrati. När ska ni stå på er? Tack. Tack.
Jag är övertygad om att vi ska ta hand om diskussionen när det gäller islamofobi här hos oss i Sverige, i Europa. För det måste vi göra. Vi är ett mångkulturellt, vi måste vara ett mångkulturellt och öppet Europa. Och det är genom att visa detta också tydligt på hemmaplan som vi kan vara en stark kraft också i agerandet när man inte har öppenhet på dagordningen, som till exempel då i Turkiet. Jag är oerhört angelägen om att vi själva jobbar för mångfald, jobbar för öppenhet och för tolerans. För om vi klarar det i EU så är också tyngden och trycket mycket hårdare på de länder som knackar på, att de också måste leva upp. Vi ska vara en god förebild i det här arbetet, men vi ska inte blunda för andra som knackar på och vill bli medlemmar och låta bli att ta debatten. För det vinner vi inte på. Vi måste våga se där vi har konflikter och samtala omkring dem konstruktivt för att hitta lösningar, men inte sopa under mattan. Och vi har alltså en mer, vad ska jag säga, en mer offensiv utrikespolitisk approach överhuvudtaget. Vi har en annan syn på Sveriges roll utrikespolitiskt än vad sittande regering har. Så att det kommer att bli en offensiv ton från den svenska sidan. Vi kommer att ta ledartröjan och vi kommer att driva de här frågorna med en fas. Som jag berättade inledningsvis så är det inte så idag, utan där är Sverige kända nu. Vi är kända som att vara ett liknöjt folk med en utrikesminister som deltar i ministerrådsmöten och sitter med armarna i kors och inte frågar en enda fråga, inte säger en enda mening, inte uttrycker känslor överhuvudtaget. Vi som är födda i en demokrati som inte har varit i krig på snart 200 år, vi har ett särskilt ansvar inom Europa att driva de här frågorna av empati, av med emfas, därför att våra bröder och systrar finns i andra länder, nära och långt ifrån. Detta är vårt ansvar. Världen är en och alla, så den insikten måste vi drabbas av om det ska bli något tryck i de här frågorna. Ni är bland vänner här och jag kan tala för alla här inne när jag säger att vi är tacksamma för att ha vänner som er. Jag måste hålla med dig tyvärr, Cecilia, där, att den här paneldiskussionen blir lite haltande när vi inte har folk som tycker annorlunda som kan försvara sig här. Och jag måste tyvärr, jag vet inte, kanske göra dig lite besviken, men det du sa om Folkpartiet att man i 15-20 år har drivit den här frågan, det är nog kanske sant på pappret, men när frågan var uppe till debatt och votering i riksdagen så röstade ju inte folkpartisterna, alltså knappast mangrant för det här. Det var en och annan ströröst som röstade för att det skulle erkännas som folkmord. I övrigt var det en ganska... det var ju bara några år sedan som frågan var uppe i riksdagen och Socialdemokraterna röstade emot och Moderaterna emot och en och annan folkpartist röstade för. Så för att det inte ska bli för urvattning så tror jag nog att det är bättre att vi... Ja, har du något att... Nej, för det var ju så att när man räknade rösterna så såg man hur partierna röstade i den här frågan. Kan vi kanske istället fråga vad man kan göra konkret, vad ni två kan göra konkret i den här frågan i riksdagen för att föra fram den igen och för att få ett tyngre politiskt mandat bakom kravet på erkännande, kravet på att Sverige ska kräva ett erkännande Turkiet. Kan man till exempel visa någon av de här filmerna som visats här? Eller något sånt konkret? Jag tror att vi skulle tjäna mer på att diskutera mer konkret istället för att prata om ideologiska frågor och vad vi står i det här världsalltet och demokratifrågor och sådär. Jag tror att vi allihopa här inne är överens om att vi kräver mänskliga rättigheter och framförallt för att vi är en belägenhet där vi verkligen måste ha de här rättigheterna för att klara vår existens. Så mer konkret gärna. Jag kan bara svara för vad jag har gjort. Jag tror att jag har rekord i riksdagen på att väcka interpellationer i de här frågorna. Jag har drivit de här frågorna om folkmordet, om assyrier-syrianer kaldéers rättigheter i Turkiet, i Syrien, i Irak, i Libanon. Jag har faktiskt rekord när det gäller det.
Jag har följt kristnas situation på plats i Libanon samtidigt som valet var där. Jag är beredd att åka när som helst till Turkiet för att sitta på rättegångarna i december. Jag skulle gärna göra det. Jag kommer att föra den här kampen framåt steg för steg. Och jag måste göra dig besviken. Det var en folkpartiregering som 1976 eller 77 gav total amnesti till alla som kom från Turkiet och sökte asyl i Sverige. Att det sen har hänt en olycka när jag inte satt i riksdagen eller någon annan som heter Wikström, det kan jag inte rå för. Jag är där nu, jag kommer fortsätta. Nej, men alltså, jag är jättetacksam för det här. Jag vet, jag har sett, jag har följt ditt arbete. Men vad jag menar är att vi har flera sådana vänner i riksdagen som jobbar och följer de här frågorna, skriver om de väcker frågor och interpellationer. Men vi får aldrig den riktiga politiska tyngden bakom det här kravet. Och jag tror att det kan vara lite lönlöst, och du kanske blir uppgiven någon dag när du märker att oavsett hur mycket du springer så blir det ingenting gjort konkret. Ta det inte fel, vi är jättetacksamma för att du gör ditt arbete, absolut. Men nu ska vi göra något väldigt konkret för att få ett större politiskt tyngd bakom de här kraven. Tycker du att det vore en bra idé så kan vi ordna ett seminarium i riksdagen och visa den här filmen. Absolut. Jag menar, Kerstin och jag kan göra det. Det kan vi lova att vi kommer tillbaka och göra. Ja, det är inte svårt. Det är enkelt. Om det kan hjälpa så visst. Men jag tror också att det är rätt. Va? Vi kan jobba naturligtvis mer effektivt. Men jag tror också att man måste se att vi behöver bli flera som engagerar oss. Och det är flera som lyfter de här frågorna. Jag tycker att ni gör ett jättebra arbete för att knacka på och för att uppmärksamma i den oerhörda informationsflöde som vi sitter i. Så är ni duktiga. Men vi behöver bli flera som kan jobba för att få så att en större kritisk massa för att det hela ska tippa över. Och det tror jag att det är. Vi har god möjlighet att åstadkomma mer i våra partigrupper. Bara en sista, jag har tagit över, men finns det möjlighet att göra en partiövergripande? Ja, han är folkpartist också, så han vill dra upp mig. Det visste jag. Nej, ordet går till Aziz Düzgün från Norrköping. Varsågod, Aziz. Jag har samma fråga som föregående talare. Ni hade chansen för 2 år sedan, alla oppositionspartierna, att rösta emot det här beslutet när det togs upp i debatt i riksdagen. Varför tog ni inte chansen om ni verkligen menar allvar? Därför att vi inte satt i riksdagen då, varken Kerstin eller jag. Men ni hade... Men ni hade chansen att rösta för beslutet. Du var ju uppe i debatt. Ja, men hon sa ju det att hon var inte i riksdagen. Hon satt inte i riksdagen. Inte när den frågan var uppe. Men inte er personligen, utan era parti. Ja. Det är det jag menar. Ja. Inte er personligen. Men jag kan bara konstatera från vår horisont. Jag har ett bra samarbete med Agne Hansson som sitter i utrikesutskottet för vår del. Och jag vet att han också följer de här frågorna och samtalar. Så jag ska berätta vidare och ta ett fortsatt samtal med Agne runt våra motioner och hur man ska jobba fram betänkandet där. Därför där kommer ju mera, och det är inte bara så att säga själva omröstningen i riksdagen, utan jag tror att det också är viktigt att vi jobbar med våra europeiska grannar, att vi jobbar i LDR-gruppen där både Cecilia och jag finns till exempel. Och att vi lyfter in det. Den typ som man har lyft från riksdagen för just asylstudier. Om man bara helt enkelt kommer ihåg de här ungdomarna som hade gripits i Hasaki. Över 200 ungdomar som hade torterats. Erkända brott som de inte hade begått. Som hade skickats till militärdomstolen i Aleppo. Tack vare helt enkelt de här människornas debatter som de tog med hela brevet. Jag har precis samma som jag skulle säga, och med de ord skulle jag tacka våra debattörer här. Men innan vi går, jag har en kort meddelande. Debatten har inte slutats, kommer inte slutas om folkmordet. Den 15 november kommer vi ha en stor konferens med levande historia, Assyriska riksförbundet, AXA,
Assyriska, Syrianska, Kaldeiska unionen, Syrianska riksförbundet och Armeniska riksförbundet tillsammans. Alla fyra riksförbund med levande historia kommer vi ha en stor konferens på ABF-huset, i ABF-huset på Sveavägen i Stockholm. Dit får vi den kände armeniska professorn Vahandad Ria. Vi kommer få den turkiska debattören, författarinna Yelda Özcan, som några av oss har som känner till. Vi kommer få professor David Gang. Vi kommer få också även för första gången en turkisk professor som kommer att representera turkiska historiens stiftelse, Kemal Çiçek, tror jag att han hette. Så 15 november på Sveavägen i Stockholm kommer vi ha en stor konferens om folkmordet. Platserna är begränsade. Ni som vill delta måste anmäla er till Oskar Keldojo eller Abud Ado från Assyriska riksförbundet. Och bägge två är här. Så var god och passa på att anmäla er. Och med detta vill jag avsluta dagens debatt och tacka för våra åhörare. Det är lite kvar bara. Vi har kommit till slutet här.